Tack Jan, det är roligt att vara här. Är det någon som har flyttat från sin stad, bott länge på en annan ort eller andra orter och sedan återvänt till sin hemstad? Är någon som har gjort det? Då vet ni att det är en ganska speciell känsla att man, det är så mycket som har förändrats när man kommer tillbaka. Och i ens huvud så har man liksom kvar minnena från hur det var förr. Men de finns liksom inte återgivna i den fysiska miljön framför en. Precis så där var det för mig. Jag flyttade från Lund som jag är född i och bodde 15 år på andra håll i världen. Och när jag flyttade tillbaka så överfölls jag lite grann av den här nostalgikänslorna som man får när man möter sin hemstad på nytt. Och jag började leta efter alla de här minnena som liksom inte fanns. Och det fick mig då att börja fundera över 70-talets och 80-talets kultur som jag hade vuxit upp under och som hade präglat mig väldigt mycket och som hade präglat hela samhället sedan dess väldigt mycket. Lund var på den tiden ett nav i Sveriges musikliv, först med spelstället Olympen där alla internationella rockstjärnor spelade och dit folk från hela landet fick åka för det fanns inte den typen av spelställen så där. 71, 72, 73. Hur många här var där någon gång? Några stycken, ja. Och sen därefter så kom hela punkvågen som också, där Lund också hade en central roll i den. Och sen därefter så kom kulturmejeriet, mejeriet som fram till 90-talet spelar också en väldigt stor roll i musiklivet. Lund är en stad som alltid har präglats av universitetet, det akademiska och de väldigt stora och framgångsrika företagen. Och så här ser det ut när man bildgooglar Lund än idag. Så här ser också alla böcker som har skrivits om Lund ut ungefär. De tar de här bilderna från Google, trycker in och ser dem ut och så kallar de för Lund på 20-talet. Ser det ut så ungefär. Det är ingen som kan kolla det. Jag som hade varit borta då i 15 år började alltså leta efter minnena från min barndom, efter den kultur som hade betytt så mycket för mig. Och vi pratar egentligen om allt efter 60-talet här. Det fanns inte återgivet någonstans, det fanns inga böcker som tog upp det här. Lund är en stad som producerar en sån här bok om dagen ungefär över sin historia. Det slutade på 60-talet. 70-talet fanns inte, 80-talet fanns inte och 90-talet fanns inte heller. Det var spårlöst försvunnet i stadens egen historieskrivning. Jag sökte på nätet. Jag hittade tre bilder, det är dessa tre bilder. Från Lund på 70-talet och 80-talet. Det var en stadsbussnörd som samlade bilder på alla. Jag ska inte skratta åt det, men de var konstiga intressen själv kanske. Men han samlade bilder på stadsbussen. Utöver det så var internet helt rensat. Så det var inte bara historieskrivningen som staden själv producerade, det var också det kollektiva minnet av staden. Varför hade inte nostalgiboomen och retrovurmen kommit till min stad? Jag funderade jättelänge på det tills jag kom fram till att det var ju såklart för att den kulturen som växte fram på 70-talet och på 80-talet stod i kontrast, var i motsats till det akademiska, motsats till den varumärkesbild som Lund ville föra ut. Det fanns inget intresse i den här egentligen idéproduktionen som den ideologiska produktionen av en stad kan vara att visa fram. Det var därför det inte fanns. Den rätt tekniska förklaringen varför det inte fanns bilder på internet var ju att det var tiden precis innan digitaliseringen. De här bilderna fanns såklart, bara de var inte utlagda ännu. Det här beslöt jag och två vänner att vi skulle försöka göra någonting åt. Så vi beslöt oss för att vi skulle göra en bok, en film och en utställning. Lätt megalomaniskt, men jag tänker vi satsar lite högt. Och den här mannen blev vägledande för våra tankar. Han hette Francis Galton och för ungefär 100 år sedan så gick han omkring på en marknad i England. Och var väldigt glad för att han hade kommit på det perfekta sättet att bevisa att vanliga människor var dumma i huvudet. Det där är saker som folk har misstänkt länge. Man har inte kunnat bevisa det. Galton var statistiker.
Han kunde statistiskt bevisa, han var så glad att han ringde upp tidskriften Nature och sa, nu kan jag fan med bevisa att den dumma jävlarna. Vad bra, skriv en artikel om det, sa han. Ja visst, ni ska få en vetenskaplig artikel om detta. Marknaden då, precis som nu, så har man tävlingar. Tävlingen här gick ut på att man skulle gissa vad en oxe vägde. Och det var det som gjorde Galton glad, för han tänkte att jag går dit och så mäter jag då, tar in all fakta, all data tar jag in. Jag ser att de inte kan gissa vad oxen väger, och sen så kan jag säga, om ni inte ens kan gissa vad en oxe väger, hur ska ni då kunna gissa om vi ska gå krig mot Tyskland, införa nytt system att utvinna kraft ur kol, satsa på järnvägen och så vidare. Bakgrunden var ju rösträttsreformerna som höll på att komma. Och det var väldigt viktigt för vissa grupper av människor att bevisa att allting skulle gå åt helvete om folk fick inflytande. Så Galton skred till verket med detta. Nu är det den andra datorn som plingar, men jag tror inte det stör någonting här, va? Nej. Han skrev till verket och han samlade in information. Folk fick rösta. Det var 800 människor som röstade, och han gjorde ett snitt av detta och fick fram detta. Och sen så vägde de oxen. Det var Galtons stund kommen. Nu skulle han visa. Det här exemplet är väldigt berömt, och googlar ni tillräckligt noga så hittar ni också den artikel där han skrev. Och där han skriver att ska vi inte dra för höga växlar på det här inte? Men det verkar vara något lurt med detta. Under vissa omständigheter så kan stora grupper av människor komma fram till mycket mer exakta resultat än ett fåtal experter. Vi känner igen det som aktiemarknaden till exempel, som kan förutsäga vilka bolag som har rimlig chans att klara sig. Det finns massor av exempel på detta. Betty, titta på ett val. Titta på nästa val när ni sitter med politiska experterna och suttit i 30 år och krottat ner sig i detta. Och fått betalt av våra skattepengar för att vara experter. När det kommer till valresultatet så är de, ja det kan väl gå, liksom, det kan gå hur som helst. Vad vet jag. Så kan ni gå ner på tipsaffären där folk bettar på detta. Och så får ni ett resultat som är ganska överensstämmande. Det är liksom den kollektiva intelligensen som under vissa omständigheter faktiskt kan användas på ett perfekt sätt. Vi hade det där i huvudet eftersom det var i diskussionen som pågick under den tiden. Och den stora frågan egentligen här, det är ju, vill du vara Galton? Vi kan ställa oss den idag. Vill vi vara Galton? Vill vi gå omkring och tycka liksom att vanliga människor är dumma i huvudet, att de borde hållas borta från vår verksamhet? Att de inte ska ha något inflytande, att de inte har någonting att säga, att de inte blir representerade. Vem som helst av oss när vi får frågan säger såklart nej, det vill vi inte. Och så kan vi se om vi agerar så. Vi börjar prata om popstad i en tid och det står klart att väldigt många människor börjar dokumentera sin vardag på ett helt annat sätt än tidigare. Reaktionen mot den blev ju den Galtonska reaktionen. Det här är ingenting värt. Det var ofta unga tjejer som gjorde det dessutom. Det är bara trams. De lägger upp bilder på sig själva. De lägger upp bilder på sin mat. De lägger upp bilder på sina kläder. Det betyder ingenting. Det är värdelöst. Vårt samhälle är bättre om vi överlåter till experter, sådana som mig som är journalister och som har plats i en tidning där de kan krönika, de kan skriva. Då blir det mycket bättre i samhället. Det här bör vi ta avstånd ifrån. Den stora frågan för oss och för en rad andra under den här tiden var ju såklart vad händer i ett samhälle där alla börjar att dokumentera allting. Det är liksom den omstörtande frågan. Fram tills dess, mediediskussionen hade ett svar på det här under den här tiden som var väldigt livfull. Fram tills dess hade tid och pengar alltid varit en kostnad som en kommunikation hade haft. Jag skulle starta ett politiskt parti eller skulle starta en rörelse eller skulle starta en tidning eller sådär, så fanns det en kostnad både i tid och i pengar som hade varit så stor att den hade undanhållit väldigt många grupper i samhället för att kunna göra kommunikation, för att kunna skapa kommunikation. Med internet så drar man liksom ett streck över det där, för att nu så finns det ingen direkt kostnad i tid eller i pengar när det gäller kommunikation.
kan ta fram de här och så kan vi göra fantastiska saker. Kan forma grupper, leda grupper, skapa grupper till i stort sett ingen kostnad. Också i tiden kring Popstad så skrev den 17-åriga Felicia ett upprop på Facebook där hon sa att dagen efter Sverigedemokraterna kom in i riksdagen. Vi borde träffas på Sägers torg och demonstrera för att visa vår avsky mot att rasismen har kommit in i riksdagen. När hon kommer till Sägers torg så ser det ut så här. Det är tid och pengar som är bortstryket ur ekvationen. Och nätverk som kan bildas väldigt snabbt och snabba grupper som kan skapas kring ett engagemang. Och då kan jag vända på frågan som också är ledande och säga så, vill ni vara Felicia? Ja, säger alla liksom. Varför gör ni inget då? Varför gör vi ingenting? Om hon kan göra detta. Vad är dina skäl i en värld som ser ut som världen gör idag? I ett samhälle som ser ut som det gör idag? Att inget göra? Hur kan vi rättfärdiga att vi inte tar de här verktygen på allvar och skapa någonting som kan förändra? Vad tror ni att era förfäder hade sagt till er om de hade vetat att ni skulle ha de här verktygen i era fickor? Och att ni inte använder det till någonting vettigt. När barn kan bevisa vad man kan göra av det. Det finns ett berömt sociologiskt experiment från Storbritannien som började 1937 som heter Mass Observation. Man var missnöjd med pressen och man tyckte inte att pressen förmedlade vad som skedde i det engelska samhället på riktigt. Så man skickade ut spioner och de lyssnade på vad folk sa i stort sett. Det här växte och höll på fram till 60-talet. Det började här med tronskiftet när man tyckte att pressen var för undfallande mot hovet. Man tog reda på allting. Vad hade engelsmännen på sina spiselkransar? Vad åt de? Vad skvallrade de om på stan? 500 människor som mest berömt sociologiskt experiment. Och så kan vi hoppa till nutiden där väldigt många av oss har ungefär samma nätverk på Facebook. Det nätverket berättar om exakt samma saker som det här sociologiska experimentet lyfter fram som viktigt och som man sen i forskarvärlden sagt, ja men det var något intressant ni hade varit på spåren där. Vi betraktar detta som trams och säger att det spelar ingen roll. Det är bara löjligt. Och det är naturligtvis feltänkt. För vad vi gör är att vi bygger kunskapskällor om vi bara väljer att betrakta dem som kunskapskällor. Och när vi då bygger de här kunskapskällorna genom att berätta saker om vår vardag om och om igen så bidrar vi till en upplösning av alla roller i samhället som vi är mitt uppe i just nu. Sätt en smartphone i handen på en unge så förändrar du lärarrollen och skolan. Eller hur? Sätt en smartphone i handen på någon som står utanför det här museet så förändrar du parametrarna för museet. Behöver jag gå in här eller finns information för att hitta bättre information i Nya Zeeland än på Göteborgs stadsmuseum och så vidare. Det leder till att det blir en ganska rädd och nervös tid som vi går in i. Där allt fler är osäkra på sina identiteter. Och då föder den här utvecklingen för vår del, vi som sitter här, nya frågor. Ni har varit inne på en av de tidigare, det vill säga vad gör vi med vårt kulturarv? Den andra frågan som är tätt förknippad det är ju vem ska avgöra vad som är ett kulturarv egentligen i en tid som ser ut som vår? Där tog vi då med till Popstad och så tänkte jag att vi kan göra en utställning som var i fas med utvecklingen och som drar nytta av den och som låter ett stort kollektiv bygga utställningen och samtidigt också forma sig själv, omforma sig själva till en publik medan de bygger utställningen. Vi förklarade att vi ville göra detta med dem. Började lägga upp bilder och saker och ljudklipp och videoklipp. Allt vi kunde ha. Och förmådde andra då att göra samma sak. Förhållandet är ungefär 1-100. Det vill säga att de gav 1 och vi gav 100. Måste alltid ge mångdubbelt mer än någon annan. Vi skannade in saker. Vi säger vi kan åka hem till dig och skanna in dina foton som du har i lådan på vinden. Bara du hojtar så kommer vi göra det.
Och plötsligt så börjar de här bilderna strömma in, precis som antalet gillar på sidan. 25 år av stadens historia började att skildras. Och människor diskuterade såklart det som var viktigt för dem. Det var mat, frisyrer, mode, kultur, snabb mat innan McDonald's. Hur såg det ut egentligen? Kända profiler, åsikter som man hade haft. Subkulturerna som Gud glömde. Ingen chans i världen att Lund skulle marknadsföra sig med de här grabbarna. Idag, vi bygger ju ESS, den största forskningsanläggningen i norra Europa. Det kostar så många miljarder att vi kan inte räkna det. Så säger man, det här är Lund. Det skulle man aldrig göra. Men projektet skar in liksom en slags kil mellan stadens varumärke och den historiska sanningen och vad som faktiskt hade pågått i den här staden. Och så fanns, såklart kom det massa unika samlarobjekt. Julius som fortfarande arrangerar nöjesteater och sånt där. Hans gästbok från Olympen där alla världsstjärnor från 70-talet och början på 80-talet hade skrivit. Det här är Paul McCartneys buss några året efter han hade slutat i Beatles och kom att spela med sin nya band Wings i Lund som är ett av de första ställena. Och naturligtvis var arvet från Beatles var så nära så att han hade ju liksom en sån buss som såg ut som deras bussar hade sett ut. Va? Och ju mer folk delade med sig desto mer var andra människor villiga att bidra. Varför? Jo, för de började förstå att de skrev sin stads historia på sina villkor. Här kom näringsliv, konsumentkultur. Kolla vad tvn kostar här, 3495. Den här bilden är från 1972 tror jag. Ganska mycket pengar från tv. Och vår poäng var hela tiden att genom att skildra en viss grupps specifika subkultur så kunde man också få en bild av hela samhället. Utifrån den, vilket den här bilden säger otroligt mycket. Den här bilden säger nästan ännu mer. Det är min favoritbild från alla objekt som vi samlade in. Det här är trummisen i Ebba Grön, 1980 i Folkparken. Jättedålig bild. Men den är tagen av en 11-årig kille. Då kan man börja tänka sådär, två saker. Hur kunde en 11-årig kille ta en bild överhuvudtaget? Jo, för då hade Instamatic-kamerorna kommit. Och då kunde man våga släppa iväg en 11-årig kille på en punkkonsert med en kamera. Tidigare generationer hade inte fått gå iväg med pappas kamera. Liksom. Det är det första. Det andra, vänd på perspektivet så tittar vi ut över en publik av barn. Det är det mest tongivande punkbandet i Sverige. Ebba Grön. Som spelade för barn. Punken var en rörelse för barn. Det bestod av barn. Vem minns det idag? Vem minns det om vi inte berättar det? Vi ser bara det här hållet. Historieskildningens vitsen med historieskildningen är att vrida på perspektivet så att säga. Och vi fick också en jättestor diskussion om stadsbebyggelse med tydliga politiska undertoner. Liksom. Och plötsligt så diskuterade hundratals människor stadens utveckling. När hände det sist egentligen? Och det var inte så konstigt eftersom den här diskussionen tog sin grund i liksom en ungdomlig, ofta kampfylld aktivitet. Kampen för kulturmejeriet som man kämpade under många år för. Och så kom vi ända in i det mest privata. Här är två killar som är släkt på något sätt. Jag kommer inte ihåg hur. Det är jullov runt 1980. Vad gör man då? Då tittar man på trasan och bananer. Även om man är mods. Och i det här rummet så finns det otroligt många objekt egentligen som är talande för den här tiden. Vi ska återkomma till den. En sista sak. Hela punkrörelsen var en DIY-kultur där man gjorde allting själv. Och det du gör själv, det sparar man. På en låda på vinden så finns allting kvar. Till och med någon som har sparat sitt hår. Man önskar att man hade haft försynen att göra. Och det här sålde vi då in till kulturen. Och vi sa att vi har allt detta. Vi har publiken, vi har objekten. Och dessutom så har vi några andra fiffiga saker med en distribuerad kommunikation. Så sänker man trösklarna.
man får en demokratiserande effekt. Det vill säga att vi i institutionen som berättar om någonting, vi kan skicka vidare till min Facebook-sida, jag kan skicka vidare till nästa och plötsligt kan alla ingå i den. Jag kan diskutera den här borta. Men jag kommer aldrig att gå bort här till institutionen för den tröskeln är för hög. Jag känner att jag inte hör hemma där. Man får koll på målgruppen. Det är väldigt flinkt såklart att säga hur ser den här publiken ut. Och man får faktiskt koll på objekten också. Just det här fallet, den stora uppstickande saken här i vårt flöde. Det var ju Sex Pistols-biljetthäftet till dagen efter Sex Pistols hade splittrats. Så den konserten blev aldrig av. Hade man lagt ut det på eBay så hade det kostat enorma summor, så det är inte konstigt att sticka iväg. Men här får man ju också ett sätt under arbetet att hålla koll på objektens värde. Kulturen gjorde utställningen, skaffade sig en popstadsmobil och åkte omkring och hämtade in objekten. Ordnade insamlingskvällar. Jag ska egentligen bara visa en bild från själva utställningen. Det är vad det kan göra med autenticiteten i historieskrivningen. Här är killens rum där och det syns lite otydligt, men där är alltså rummet återuppbyggt i riktig storlek. Och den här killen som ligger längst in, han kunde faktiskt få lov att gå och lägga sig i sin säng igen på riktigt. Och hans blick då var... Men det är också lite som ett isberg. Där ser vi 10% av det. Det vi inte ser, det är med övriga 90%. Det är hundratals människor som börjar prata om sina rum och allting som fanns här. Den här piskan till exempel. Det var förvånansvärt många som hade sådana här piskor som man köpte på marknaden. Var kom det ifrån? När slutade det? Vad gjorde man med piskorna? Bara för ett exempel. Delaktighet möjliggör att man kan göra en historieskrivning utan förutfattade meningar. Och det finns klart ett egenvärde här i att göra detta. Kollaborativa projekt har en förmåga att omformulera de sanningar som stipulerats av experter. Och lägga fram andra sanningar. Och jag tror att vi behöver den sortens motstånd. Det kan låta högtravande, men vi behöver den sortens motstånd om verklighetsbilderna. Om vi ska ha en fungerande demokrati. Och det kan handla om något så enkelt som att man faktiskt hänger in en piska i ett utställningsrum för att få något som inte är tillrättalagt. Intressant nog så var ju engagemanget större än utställningen kunde fylla och någonting hade satts i rullning. Och det här är vad som egentligen blev av det förutom utställningen. Konserter, en musikfestival, det trycktes t-shirts, badges, diskussionskvällar, filmvisningar och förra året så blev till slut boken om Olympen klar som visade så här genom ett crowdfunding-projekt. Så den blev också så att säga kollaborativ. Vi ville vara en facilitator till detta hela tiden. Jag tror inte det fanns på museets agenda att vara en facilitator för liksom så mycket annat utanför. Men tittar vi framåt så nog skulle det kunna vara en roll att fylla för museer i staden. Att även få igång de här ringarna på vattnet som sen kan hämtas hem när de studsar tillbaka på något sätt. Det är vad som hände. I snabba drag. Och hur tänker då jag efteråt? Jag har varit inblandad i jättemånga sådana här projekt. Dels i kulturvärlden men också i medievärlden eller i andra typer av företag. Jag skulle nog betona organisationer, politiska organisationer, intresseorganisationer. Jag skulle nog betona att det jag säger nu är generella slutsatser som är allmängiltiga egentligen. Oavsett om det är ett museum eller om det är ett kommersiellt tillväxtbolag så är det här mina slutsatser av vad knepigheterna är med delaktighetsprojekt. Tvåvägskommunikation är svårt för hierarkiska organisationer. Det är lättare som privatperson att ha en fungerande tvåvägskommunikation på Facebook eller Twitter eller vad det kan vara. För en hierarkisk organisation så är det jätteknepigt. Man har en ovana att prata med folk för att engagera dem.
Och där finns det någonting att man har kanske vant sig vid att man ordnar någonting och sen så kommer folk. Att ta det här steget innan och säga liksom att kan vi börja prata om det vi ska ordna? Så, ja, varför ska vi göra det? Då måste man börja övertala folk. Det var ju det vi gjorde när vi satte igång hjulet. Varför ska jag gå upp på vinden och hämta den lådan? Alltså ni vet hur jävla jobbigt det är att gå upp på vinden. Och den lådan står någonstans och den står längst in. Hur kan vi övertyga en människa som inte vill detta att gå upp och hämta den lådan? Hon säger, du tar en helg, jag vill inte lägga helgen på det. Liksom. Nej, och då får man hitta sätt att övertala. Organisationer är jättedåliga på den typen av övertalningar. För man har aldrig gjort det innan. Sen är man också ovilliga att göra det. Och det här att man gärna pratar fast på sina egna villkor, det har ett mycket större sammanhang med den tiden vi lever i, där vi fokuserar så mycket på kommunikation, på kriskommunikation. Och pratar man om internet idag med organisationer så är det nästan kriskommunikation som är det viktigaste. Vad skulle hända om någon gör någonting? Hur ska vi agera då? Istället för att börja andra änden, så hur ska vi kunna göra någonting kul av detta? Står ni vad jag menar? Det andra handlar om synen på lärande. Så organisationer som är vana att hyra in folk, vilket institutioner är, de kommer fortsätta med detta i den digitala världen. Vi säger att ja, men då får vi hyra in någon som kommer och sköter det här åt oss. Ett annat sätt att lösa på hade varit så att nu får alla testa. Nu får alla göra det här i skarpt läge. Ska vi vara en pratande organisation så får alla lov att prata. Alla får tillgång till Twitterkontot. Alla får tillgång till Facebookkontot. Vi lär av varandra. Men det är klart, det är man ju lite rädd för. Va? Och det är man lite rädd för i de flesta organisationer. Och då får vi en inställning som säger så att jag vet inte, jag kan inte det, jag vet inte hur man gör. Det tillhör inte mina arbetsuppgifter eller ännu värre, det tillhör inte dina arbetsuppgifter. Nu har vi en kommunikationschef här, så det är bäst att den personen sköter det. För ni andra kommer ändå inte kunna någonting. Det ligger inte till er kompetens. Och det där är en problematik så fort man går in i den digitala världen, eftersom den digitala världen ständigt förändras. Ett år senare är det nya verktyg. Vad ska man göra då? Ska man kalla in en ny expert? Det har inte varit bättre att låta folk få en syn på ett livslångt lärande. Ja, det här kanske ni känner igen också. Vad är värdefull kommunikation? Är det att folk säger saker vi gillar? Är det att folk bekräftar oss och våra roller? Är det att publiken ger oss beröm? Det är svåra saker för alla organisationer att hantera. Vad är värde om någon säger jävla idiot, det var det sämsta skit jag någonsin har sett. Och Skånetrafikens kommunikationsavdelning sa en gång, vi betraktar inte de som twittrar om oss som arga, vi betraktar de som engagerade. Jag tror att det finns någonting att lära av det mesta. Går någon på någonting och tycker att någonting är jättedåligt, så det finns någonting att lära där för oss. Varsågod, berätta det för mig. Och sen en annan sak är, vad händer efteråt? Det startas jättemånga sådana här projekt. De senaste 7 åren har startat jättemånga sådana här projekt. Vad händer efteråt när projektet slutar? Man pratar då? Ja, det gör man. Varför det? Då har man fått det man vill ha. Och så har man inte förstått den här transaktionen. Det är som man skulle sluta prata med sin partner när man fått nu fick jag frukost, nu slutar jag prata med dig. Jag ville bara vara trevlig för att du skulle servera mig frukost. Det är lite så vi agerar. Så varför är de här så svåra att genomföra dem? Jag har tänkt jättelänge på detta och jag har kommit fram till ett svar. De här projekten, de bär ett löfte. De bär ett löfte om något nytt och som är bra. Men det interna priset visar sig vara alldeles för högt att betala.
I alla fall vad traditionsbundna organisationer normalt är villiga att betala. Och det här gäller då inte bara kulturvärden, det gäller alla typer av organisationer. Varför skulle det inte gälla i kulturvärlden om vi kan hitta det i alla företag runt omkring? Ja, det skulle faktiskt gälla ännu mer i kulturvärlden, museivärlden, för det finns så få tjänster. Folk här är verksamma i branscher där det finns så få tjänster. Folk är livrädda för att få gå. Man har fått sin tjänst och man vill gärna ska man liksom inte satsa på några sådana tokigheter som gör att folk tycker att man är helt galen. Jag har precis fått den här rollen och vill hålla kvar i den. Ungefär som någon som blir journalister idag. Och så bara så, yes, jag fick tag i den här. Jag kommer aldrig släppa det. För att klara av att ta steget in i den digitala världen så behövs inte bara sprida skurar av kunskap och kompetens inom organisationen, utan det behövs liksom en fördjupad helhetssyn. Det behövs en vision som delas av alla. Från högsta chefen till liksom nytillträdda vikarien. Jag har varit med i organisationer där det här har varit problem för att folk där nere har velat det, men ledningen har motarbetat det. Jag har varit med i organisationer där det har varit ett problem för att ledningen har velat det, men folk där nere har motarbetat det. Det gäller att se att alla måste vara med på tåget. Och först då kan liksom ett äkta samtal på lika villkor inledas med en allmänhet egentligen. Först då kan delaktighet och kollaboration får vingar och kunna skapa någonting som betyder något på riktigt. Det är en ny utställning, en Lundautställning på väg ut på kulturen där man ska arbeta med just kollaboration för att samla in. Och då blir jag jätteglad för att få höra, för att vi betraktar ju det här som en del av vårt arv liksom, när man jobbar vidare med de här projekten. Men vi är såklart ännu mer glada vad som hände på Facebook. 2500 personer har delat tusentals bilder, filmklipp, berättelser, minnen. Det som är botten på isberget, så att säga. Så till slut så landar det här egentligen för mig i en och samma väldigt enkla fråga. Vilket samhälle vill du bygga? Vilka människors erfarenheter är du beredd att låta höras? Vilka är du beredd att lyssna på själv? Delaktighet är inte någonting som låter sig kompareras. Antingen är du delaktig eller så är du inte delaktig. Det finns liksom inget som är lite delaktig. Antingen är du det eller så är du det inte. Det är en politisk hållning. Det är en ideologi. Delaktighet är väldigt hotande. Det är väldigt omstörtande. Och det här som jag har berättat om nu, det var vad jag och två andra lyckades göra. Jag kan liksom inte låta bli att tänka när jag står inför er. Tänk vad vi skulle kunna göra tillsammans om vi tog det här på allvar och använde verktygen på riktigt. Tusen tack.